Att dagen till ära bjuder på behagliga plusgrader och strålande sol, ja det är faktiskt helt onödigt. För 90% av dagens utflykt kommer faktiskt utspela sig långt under jorden. Och när den här ödsliga grusvägen övergår till asfalterad väg helt plötsligt med skyddsräcken, ja då höjs pulsen en aning. Men visst, vädret underlättar när vi nyfiket ska undersöka marken på utsidan först. Vi befinner oss i Jokkmokks kommun och i byn Vuollerim. Och man behöver ju inte vara speciellt intresserad av fortifikationer för att förstå att de här märkliga byggnaderna och de här betongkonstruktionerna på utsidan är en del av något större. Faktiskt, det här är bara toppen av isberget. Dessutom så hittar vi märkliga också grönmålade master som faktiskt hjälper till att bygga upp stämningen. Och just kommunikationen, den är i det här fallet livsviktig. Det här ser ju faktiskt ut som en helt vanlig sommarstuga, men det är det ju inte. För här inuti hittar vi anläggningens yttersta funktion. Men under ytan 30-40 meter eller någonting i det hållet så döljer sig en fascinerande värld. Det här berget heter Bomyrberget och var en av flera fasta kanonbatterier som var strategiskt utplacerade i olika linjer här uppe i norr med den viktiga uppgiften att försvara broar och kraftverk längs Luleåälven. De här så kallade armébatterierna, de kan liknas vid kustartilleriets batterier, men med en avgörande skillnad. De här batterierna i norr var ju byggda för att bekämpa fasta mål, till skillnad från kustartilleriet som skulle bekämpa rörliga mål på havet. Armébatteriet Bomyrberget var bara en kugge i hjulet av det här gigantiska försvaret uppe i norr. Men dock så var det här en väldigt viktig kugge. Kanonen uppe vid sommarstugan, den hade faktiskt byggts för en helt annan uppgift här i Sverige. Den fanns faktiskt från början i Sveriges flotta från tidigt 1900-tal. Och när örlogsfartygen skulle skrotas kunde man då faktiskt återanvända kanonerna. Därav det här smeknamnet som fortet har idag, Victoria-fortet. Och som har sitt ursprung då i örlogsfartyget Victoria från 1918. Doften som man möter nere i berget är verkligen speciell och vissa säger att det luktar gammal källare, men ja, själv tycker att det här luktar helt enkelt svensk bergrumsdoft och det är en doft man inte glömmer i första taget. Bergrummet har faktiskt 4 ingångar. Huvudingången, den gick vi ner via det här skjulet med en längre trappa. Väl nere så möter man som brukligt en stötvågsdörr och stötvågsventiler. Bakom den massiva stötvågsdörren så finns en till stigning upp till ytan, men med räls. Och här skulle man nämligen transportera projektilerna. Det här schaktet fungerade även som en genomblåsningsventil vid ett eventuellt bombnedslag på ytan. Det första som möter oss när vi går in genom anläggningen, det är lite praktiska detaljer men även viktiga detaljer som nödbelysning, ficklampor och även saneringsavdelningen. Anläggningens större utrymmen i berget är uppdelat i 3 olika delar, förutom de här tunnlarna och schakten. Högst uppe finns centraldurken med ett överplan och ett underplan. Sen löper en längre trappa ner till själva centraltunneln och där finns en hel del olika rum och utrymmen. Tittar man upp i taket, ja, då ser man en hel del luckor både här och där och det är ju för att kunna besiktiga själva bergets skick.
så att ingenting tokigt händer. Det finns även större luckor i golvet och det är för att kunna vinscha upp material upp och ner. Och förmodligen så använder man det här mest vid installationen på 60-talet. Att kunna andas här nere när anläggningen är helt försluten, det är ju såklart superviktigt. Och här finns det en hel del olika aggregat för ventilation och luftrening. Alltså helt vitala funktioner som tar även mycket plats. Anläggningen är som sagt självförsörjande. –1963 stod Victoriafortet klart och redo att användas mitt under det pågående kalla kriget. Fortet utgick ur krigsorganisationen under 1997. Anläggningen är ett statligt byggnadsminne sedan 2004 och förvaltas av Statens fastighetsverk sedan 2006. Ammunitionen tar ju en hel del plats i anläggningen och här ser vi ett av de olika förråden som finns för den uppgiften. Här hittar vi också en hel del olika typer av transportband för att snabbt kunna förse kanonen med projektilerna. Det mesta är faktiskt originalskick. Det finns väl något rum här och där som har använts som ett utställningsrum när den här anläggningen var ett museum för lite länge sedan. Men mer om det lite senare. Nu närmar vi oss kanonens nedre del. Ytterligare en utgång finns via själva pjässchaktet. För i mitten av pjäsen finns ett rör eller en skälk som det heter på fackspråk med också olika andra funktioner. Och den här skulle också kunna användas som nödutgång. Längst nere i berget som vi kommer gå mot senare avsnittet, det finns också en nödutgång, men mer om den lite senare i filmen. Vi ska nu faktiskt ta oss neråt en våning i anläggningen och den här gallerdurken förstärker verkligen hur djupt det är ner till botten av anläggningen. Det här är den så kallade undervåningen på centraldurken och den innehåller mest tekniska system för att hålla anläggningen vid liv, som ström- och lufttillförsel och så vidare. Nu befinner vi oss helt plötsligt utomhus, men vi ska strax börja jobba oss in i berget igen. Men först några ord om den här ingången till berget. För att det här är faktiskt en senare modifiering, för berg har nämligen sprängts bort under senare tid. Man kan även se på toppen en liten grön lucka och det var originalutgången, alltså nödutgången när anläggningen var i drift. Och anledningen det är att ha en väl fungerande nödutgång som kan ta hand om större besöksgrupper. Det vi passerar här det är själva dieseltanken för att kunna driva reservkraftverket för att kunna hålla anläggningen i drift även ifall den ordinarie strömmen försvann. Här längst ner i anläggningen finns också andra typer av infrastruktur för att kunna hålla anläggningen i drift. Och det kan vara exempelvis som trekammarbrunn för avlopp och även tankar för gråvatten och så vidare. Bakom den här dörren döljer en hel del spännande rum som logement, stridsledningscentral med mera. Dessutom finns det en hel del förråd av olika slag här nere. Ja, så här tycker jag att det ska se ut. Alltså bara relevanta saker att kunna titta på och inga skyltdockor eller förklarande affischer. Läckert. Det ser ju faktiskt helt okej ut att kunna spendera en natt eller två här nere i berget, men kanske inte en hel månad. Det finns ju såklart en hel del olika förråd. Det är inte bara ammunition som finns här i anläggningen utan såklart också lite tråkigare saker som glödlampor och även rengöringsmedel. Men det som är lite kul är att se att de här flaskorna hittar man inte längre i butiken. Det här var länge sedan de såldes. Du kanske känner igen dig här nere och kanske har gjort lumpen i en liknande gammal anläggning från kalla kriget. Ja, berätta gärna nere i kommentarsfältet.
Luckan är ju till att förmedla instruktioner och ordrar i pappersform mellan telefonväxel och stridsledningscentralen som vi alldeles strax ska ta en närmare titt på. Och det här är då den så kallade stridsledningscentralen med den runda stridsledningskartan med de här fasta målen som man skulle kunna beskjuta. Om du är nyfiken på hur en övning i berget skulle gå till så finns det faktiskt en interaktiv video på Statens fastighetsverk. Så att kika in på deras hemsida så kan du kika lite mer hur det gick till här nere i berget. Victoriafortet är inte öppet för besök längre, men ibland så anordnas specialvisningar, oftast genom föreningar. Och mer information finns i beskrivningen av avsnittet. Men tidigare har det här faktiskt varit ett museum, med övernattningsmöjligheter till och med. Men på grund av vikande besökssiffror så avvecklades museumverksamheten för ungefär 15 år sedan. Nu börjar vi stigningen uppåt via den här långa gallerdörkstrappan. Och ni som fortfarande tittar så säger jag ett stort tack och ge gärna en tumme upp. Det gör faktiskt stor skillnad. Är du kanalmedlem, då kan du se det längre avsnittet om Victoriafortet. Länk finns i avsnittsbeskrivningen. Vill du se ännu ett avsnitt så rekommenderar jag avsnittet Militärön. Det här är en militär upptäcktsfärd ute på en ö i Stockholms skärgård. Och strax kommer en trailer till det här avsnittet. Så får du mer smak så hittar du länken till det avsnittet direkt efteråt och i beskrivningen. Och som alltid, stort tack för att du tittade. Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. Närheten till Vaxholm och den viktiga farleden in mot Stockholm har gjort ön till en betydelsefull plats för militär verksamhet, allt ifrån tidig befästning till kalla kriget. Över hela ön finns spår av militär verksamhet, från stora befästningar till dolda lämningar. Jag har valt ut det mest intressanta och enligt mig de bästa spåren av Rindös militärhistoria.